Coriolis effekt. Coriolis effekt är en fiktiv kraft som funkar på ett sätt som är. Om man tänker på karusell som snurrar runt i figur 1. Om kroppen på figur 1 går rakt fram medan karusellen snurrar runt, då kommer kroppen hamna. Om det snurrar runt klockvis, då kommer kroppen svänga mer åt vänster, annars åt höger. Det betyder att om du står i mitten och karusellen snurrar, och vi säger åt den här och den här hållet, då kommer vägen som du ville gå ändras, och slutpunkten kommer ändras i slutet. Det är Coriolis effekten.